Fler och fler patienter har proteser i kroppen och har haft proteser sedan väldigt länge. Förr eller senare så lossnar de och då börjar patienter få ont igen och får tillbaka lite grann samma symptom som de hade innan de fick en protes. Belastningssmärta, värk. Klinikerna Per Wretenberg och Simon Tholén har tillsammans med forskarna Henrik Olivkrona, Lars Weidenhjelm och ett medicinstekniskt företag utvecklat en metod för att med röntgen bedöma om höftledsproteser sitter löst. Men det kan vara svårt med vanliga röntgenbilder att se om protesen faktiskt är lös eller inte. Man är sällan säker förrän det har gått ganska lång tid och man kan se det väldigt tydligt på röntgen. Projektet syftar egentligen till att man ska kunna använda teknik där man tidigt ska kunna se om protesen faktiskt är lös och i så fall kunna vidta åtgärder mot det. Så, då börjar vi undersökningen. Så lägger vi på sandsäcken här som lite stöd så Victor ligger still så där. Och så börjar vi ta bilden nu. Man tar en datortomografibild samtidigt som man rör på höften. Så man kan alltså vrida höften utåt och ta en bild och vrida den kraftigt inåt och ta en bild. Och då kan man titta på det sen som en rörlig bild. Och då kan man se om protesen är förankrad helt mot benet eller om det finns en liten svikt emellan eller att den rör sig tydligt. Det ena är att säkerställa en lossning som jag misstänker och att då säkrare till patienten kunna säga att vi tror att dina besvär beror på att protesen är lös. Och då kan det vara lämpligt kanske att operera om den och sätta in en ny. Men det andra är också att vi får besked om att protesen faktiskt inte är lös. Så att vi då kan säga till patienten att vi ska nog vänta med att operera om det. Det är kanske något annat som gör att du har dina besvär och då får vi utreda det. Det betyder att vi slipper operera om patienter som vi kanske annars skulle ha opererat om vi bara hade haft slätröntgenbilden. De flesta som jobbar här är ju protesspecialister och jag tror att de redan nu efter 1,5-2 år börjar se att det här är en del i deras arsenal. Då har vi gjort nu cirka 50 patienter med den här frågeställningen och det som jag tycker har varit egentligen det bästa för både mig och patienten är att se att det är ganska få som faktiskt är lösa. Alltså färre än vad vi har trott är lösa, vilket då gör att vi faktiskt kan kanske komma vidare med de patienterna utan en stor omoperation.